Mitt namn är Eva Rendell. Jag kommer ursprungligen från Polen och Tjeckien, men jag är uppvuxen i Sverige och jag har bott i Prag i 10 år. Hur kom du i kontakt med IKF? Genom IFS som hjälper nystartade företag, och där fick jag chansen att få vara med i manligt mentorskap-projektet. Internationella kvinnoföreningen i Malmö driver ett projekt manligt mentorskap. Det handlar om att förverkliga drömmar genom mentorskap och nätverk. Alltså, vi ökar antal kvinnliga företag som ägs av invandrarkvinnor i Sverige. Varför har ni valt män? Män har vi valt dels att påverka män i jämställdhetsfrågor, och dels att det kan vara dynamik. De är ju kunniga som egna företagare som kan leda dessa kvinnor till ett bra företag. Och dels att de kan också lära sig någonting och skapa nätverk. Jag har ju själv varit i samma situation. Jag startade ju mitt företag då, Pampers reklam, för 10-12 år sedan. Och var väldigt grön. Hade egentligen ingen kunskapskännedom i den branschen som jag arbetar inom. Och bolagsbildning och administrativa frågor och så här. Och då hade jag en vän som hjälpte mig som har en redovisningsbyrå. Och det var väldigt hjälpsamt då. Och tacksamt såklart. Så att, då kände jag att jag kunde göra detsamma för någon annan som är i samma situation idag. Som skulle behöva lite hjälp och vägledning. Mm. Jag har fått stöd av min mentor Gustav, och han har alltid ställt upp när jag har behövt hjälp. Så. Vad betyder det, tror du, för människor överhuvudtaget att få en mentor när de kommer till ett nytt land? Jag tycker det ger dem psykologisk stöd, och att de kanske inte alltid kan språket och de har inga kontakter, så har de en mentor som kan hjälpa dem på vägen. Tror du att det är speciellt viktigt för kvinnor, och speciellt viktigt för kvinnor som kommer som invandrande kvinnor? Att få det här stödet. Nu gör inte jag någon större särskillnad på man och kvinna, det gör jag inte. Men det är mycket möjligt att det är så. Invandrarkvinnor kan jag mycket väl tänka mig. I och med att utländsk kultur är ju, då har kvinnan kanske en lite mer underställd ordning. Och kanske inte alltid van vid att ta ansvar för sitt eget liv och så. Så där kanske det kan behövas lite extra stöd och så. Det tror jag. Mm. Vad tror du att kommer hända med dig som professionell fotograf då? Jag hoppas att jag kommer utvecklas och kunna arbeta med större företag och kunna arbeta utomlands kanske också. Så vi får inte behålla dig i Sverige så länge kanske? Jo, några år till antagligen.